Så, välkomna till Battlehawks. Och Battlehawks första uppdrag kommer vara i Persiska viken. Vi befinner oss på en av öarna i Persiska viken. En stor konvoj är på väg till Sovjetunionen och kommer lastas av i Irak. Och där föras till frontlinjen för att understödja en sovjetisk offensiv. Nazityska styrkor i Iran är väl placerade för att stoppa denna konvoj. Vi ska slå ut dessa innan vår konvoj anländer det området. Målet är två stycken flygfält och en hamn. Primära måltavlor är Junkers 88 torpedflygplan som står vid flygfälten, radarstationerna nära flygfälten samt fem ubåtar som är förankrade i hamnen. Fientligt försvar i jaktflygplan av typ Focke Wulf 190-8 samt ett fåtal luftvärnsbatterier. Om ni tittar på kartan här så ser ni ungefär vart vi börjar. Vi börjar här nere på ön Tumb. Vårt första mål kommer att vara det närmaste flygfältet här på Keshem. Och vårt andra måltavla kommer att vara hamnen här borta. Och flygfältet som ligger här, vars namn jag inte riktigt kan uttala. Vi kommer flyga någorlunda samlat, så vi kommer inleda med ett riktat anfall mot det närmaste flygfältet. Och sen så kommer vi väl landa, ladda om, gå upp igen och sen så anfalla nästa måltavla. Jag öppnar fältet för frågor. Inte krascha in i fina Focke-Wulfen, inte krascha in i fina Focke-Wulfen. Är det du som är först? Det är jag som är först. Så, men som sagt, det är bara att ni kommer efter allt eftersom ni känner att ni är redo. Jag tror inte att rotestart är någonting vi ska pröva dock. Nej, det kommer nog inte vara så bra. Jag tar gärna och rullar efter två Spitfires eller vad det nu var. Men du, jag tror jag lyfter med dig faktiskt. Jag har ganska bra sikt på det. Gör inte det, det är dumt. Vad har du för flyg? Precis, de svänger här. Inte, jag har sagt att det är Focke Wulfen går efter det. Jag kan inte se, jag har första Mustangen lyft. Ja. Första Mustangen är iväg med vissa svårigheter. Det är att jag inte kan se att det är fenomenen skin för att jag inte har det installerat, eller? Ja, man måste ha skin installerat för att se dem. Ja, men då fixar vi det för nästa. Då får vi bara se till att flyga tillräckligt bra nu så att det blir den nästa gång också. Kalla dem för vad de är, de är Fokkers. Vart tog du vägen, fisket? Ja, jag vill ju se till jag kommer ta ett varv så att ni kommer ikapp. Ja, så jag funderar på att sikta tillbaka till min egna soff. Där nere ser jag Ghosts. Våran sort är bättre än deras sort, Biscuit, det vet jag. Ja, jag ska bara hitta en ny. När du säger att du har sett Ghost, betyder det att du har sett en pansrad elit? Don't compete, never retreat. No, I saw a ghost. I am scared, you maggots. Oj, de skjuter någonting, det verkar som.
Så det kvitterar att någon skjuter något. Yes, jag har visuellt på ett luftvärnsbatteri. Det är klockan 12, jag kan gå in mot det och försöka suppressa det. Ja, jag hörde smällar, de skjuter definitivt på mig. Ja, jag ser till att de fortsätter skjuta på dig, så går jag in och försöker störa det där luftvärnsbatteriet. Ja, du på det. Ja, fan, nu skjuter de på mig istället. Jag försöker. Om du går jag in istället. Ser du rökpuffarna? Ja, ja. Bra. Jag gör undan manöver. Jag går också in mot en massa luftvärn. Så jag kommer väl brinna om ungefär 10 minus 40 sekunder. Splinter, jag sket i bomberna. Upp bara. God verkan i målet. Det lätta luftvärnet verkar fortfarande vara aktivt. Jag ska se. Ja, det tunga luftvärnet är också aktivt. Jag går in och försöker se om jag kan fälla några bomber. Så vi försöker fälla bomber på Jinkus. Ja, fan. Det där lätta luftvärnet kommer vara ett helvete. Så jag plockar på grejer. Bomber iväg! Det är det som kan bli en uppgift med. Tror du går in med däcket? Jag fick i alla fall iväg bomberna enligt plan. Det är över förväntat. Om ni vill landa sen kan ni förslagsvis landa från andra hållet som ni lyfte. För att det ligger lite brak i vägen. Okej, Swift Fires går ner mot luftvärn, men jag är i alla fall med. Då ser jag en Gunrun på flygplanen som faxar. Jag har fattat att Shuro går också och tar Gunrun på flygplanen på Köttarna. Ja, jag har lite skott ihop med. Jag tror att vi har fått rätt bra träffar på luftvärnet i alla fall. Jag tar Junkers hem på startbanan. Jag repeterar, tror du tar Junkers på startbanan? Okej, jag går in. Ytterligare luftvärn sydöst om Kuba. Jag tror vi studerar. Ja, gott och precis en från honom. En flash förstörd med min sista raket. Ett brinnande nazistsvin på väg ner mot marken. Ett ryker landet här. Ja, det är jag. Ja, nej, vänta, det är inte jag. Det är den som ryker, det är en fientlig Junkers. Jag repeterar, vi har en fientlig Junkers som brinner som fan och på väg ner och kraschar nu. Ja, nu kraschar jag. Jag ska försöka ta med mig. Herre jävlar! Jag tror jag stoppar en Junker på lyftbanan. KTS, 20 går in. Ja, det kryss ut och Junkers. De skjuter på oss med sina ryggkanoner, eller ryggvapen. Jävlar! Tjur, rejält träffad, läcker bränsle. Tjur. Han just slog ut en på startbanan. De är många kvar på banan, men de kanske motorn är borta, motorn är borta, vi går in för nödlandning.
Så jag går in på banan. Shuro läcker bränsle, går in för en sista skjutskott och väntar mot flygplanen och sen så blir det tillbaka till basen för tankinladdning. Jag är på marken. Målet brinner på väg ut och tillbaka till hemmabasen. Jag går fram så jag kanske kommer in i ditt sikte. Jag är fram. Kvittera att det där ser ut som en fientlig fokker. Jag går in mot den. Jag ligger bra. Nej. Flyg inte in i vägbiskret. Var det heller? Jag ser det inte. Så... Jag han svänger mot oss. Adam. Ja, den nickar Weaver. Du ser, jag kan göra upp på mig. Åh, faktiskt akta Weaver. Ghost här, har tappat vingen, så baila. Faktiskt, jag är i princip bakom, eller ser du mig? Ja, jag har honom. Ja, jag träffat. Turner har inte. Ah fan, nu följer jag dig. Sorry Moses. Var det du som sköt på mig? Ja, okay, jag förföljde fel mål. Sorry. Vårt mål är bakom oss. Vårt mål är bakom oss. Ligger efter en ME-109 ser det ut som. Jag tror mig gear inte mål och sätter bra. Någon har en Focolof efter sig. Ja, jag ser det. Shuler beskjuter. Extremt nära fientlig för att försöka avsluta honom. Så det ska fortfarande är på de där 200 meter stycken. Fortfarande har det. Vi har fått ett gäng bra träffar på honom. Bara sätter på till. Yes. Jag behöver bara komma lite närmare. Har du bra siffror? Det är raketerna jag har kvar. Den där var nära. Jävligt nära. Det borde vara det här. Går han på mig igen? Ja, jag är bakom dig. Ah, men vad fan, raketerna hjälper inte. The rockets, they do nothing. Det är bara det här. Shooter har helt slut, shooter har helt slut. Jag bryter av. Ja, jag går in för den. Avslutade aset. Tack så mycket. Ja, vi tar ju då... vi tar ju då eld från tunga luftvärnet, men... Vi uppskattar det lik förbannat. Jag tar dem till höger. Låt oss se om det. Jag har fattat. Shuru tar till vänster. Är det tunga luftvärnet i närheten av båten eller?
Ingen jävla aning. Shuru går in för störtbombning, ubåt. Fast det där är ju ubåten den som sköt artilleriet på hus. Okej, det där var fraktfartyg. Ja, det var det. Korta bomber den som sköt. Okej, jag går in för en liten. Jag mördar precis min motor, så jag hoppar över rabattlet. Se. Jag hoppas att Shuru går in för raketanfall mot månplanen på flygplatsen. Vi har i alla fall mån i sikte, så det var en sin tur. De skjuter på den här. Det kommer igen. Går in för en till vända. Vart har du flygplanen då? Flygplanen är på flygplatsen. Jag har glömt alla motorn, jag blev lite tyst. Vart får man nödlanda? Kan du nödlanda på ett fientligt flygfält om du känner dig modig? Ja, jag försöker inte. Ja, då följer med till flygfältet med en bomb då. Jag har spelat dig. Jag tror att luftvärden ska ut. Inte hittills. Vi får se när jag gör det. Strucket, se till när du har hoppat ut ur ditt flygplan. Till det. Jag tror jag glömde landningsstället. Jag bara... Hoppa ut ur ditt flygplan, Strucket. Jag hoppar du, eller ej. Okay. Jag fattar att vi måste förstöra ditt plan så det inte faller i fiendens händer. Ja, det är inte glömt. Ja, det åt sig tydligen. Det exploderade precis. Elon kommer söderifrån, längs med flygfältet. Jag fick bråket. Moses, ett tips för ut ställen. Alltså, Moses är inte på väg att landa. Ja, oh, det är förklart saken. Han ligger helt fel vektor för att försöka landa. Ja, det sa jag nu. Studs. Nej, inte hittills. Studs. Studs. Försök på ett stationslandning. Nej, faktiskt inte. Ja, hej, säg, du landar som jag gör. Fast du smackar inte sönder din propeller som jag gjorde istället. Det finns tid till det ännu, min vän.
There we go! There we go! Jag ska bara få den här... jag ska försöka rulla lite mer av banan bara så är vi... Moses landade visst.